Ja, jag har varit ordförande i 9 år, men jag har jobbat för Svensk sjuksköterskeförening betydligt längre. Och när jag tittar tillbaka på perioden så är jag väl mest stolt över att jag tycker att vi har etablerat att sjuksköterskeyrket är en profession. En av flera professioner i vården, men att vi räknas med och att vi har ett eget kunskapsområde. Jag tror ju att det har att göra med detta med evidensbaserad omvårdnad, att vi kan visa resultat av omvårdnadsarbetet, omvårdnadsforskningen. Och det är klart vi behöver göra mycket mer inom det området, framförallt jobba på att implementera den kunskapen. Men vi har satt det på kartan att det finns evidensbaserad omvårdnad och att det är ett kunskapsområde. Alltså föreningen har ju under den här 20-årsperioden som jag kan titta tillbaka på faktiskt arbetat med väldigt många olika frågor. Men hela tiden finns det ju inom ram för att etablera kunskapsområdet, jobba med forskning, forskningsfrågor. Men också utbildning, specialistutbildningsfrågan har ju varit något som vi har väckt till liv på senare år framförallt. Och det handlar ju inte så mycket om att sjuksköterskor ska ha utbildning, utan det handlar ju om att patienter har rätt till omvårdnadskompetens på hög nivå. Så att där tycker vi ju att även om inte det är en framgång att vi har etablerat att det finns ett behov av att se över specialistutbildningen och att många fler sjuksköterskor ska ha specialistutbildning. Sen har vi jobbat med värdegrundsfrågor. Så ICNs etiska kod är ju viktig för sjuksköterskor och det är viktigt i professionella sammanhang. Och den koden har vi ju använt i samhällsdebatten och bland annat drivit en fråga om papperslösas rätt till vård. Men också i andra sammanhang har man nytta av att ta ställning för att människor har rätt till vård och hälsa. Jag tror att föreningen har arbetat på många olika sätt för att stärka professionen. Men det främsta tror jag är att vi har fungerat som mötesplats. Mötesplats för lärare, forskare, kliniskt verksamma sjuksköterskor, studenter. Och i olika sammanhang lyft frågor som handlar om omvårdnad. Och det kan ju handla om forskningsresultat och det kan handla om omvårdnadsmodeller. Det kan handla om terminologi och fackspråk. Och naturligtvis evidensen. Så att jag tror att föreningen fungerar mycket som ett nav i det som sen specialister och nätverk måste arbeta vidare med och fördjupa den kunskapen. Ja, alltså som enskild sjuksköterska tycker ju jag att man måste vara med i sin professionella förening. Och det handlar för mig om att jag ska vara uppdaterad med aktuell kunskap, ta del av de senaste rönen, för det har jag ju plikt i om jag ska vara legitimerad. Men jag tror också att det handlar om gemenskapen och att tillhöra en grupp som har samma intressen och att utveckla framförallt det egna kunskapsområdet. Så att skulle man kunna tänka att om man i olika perioder av livet kanske bara betalar sin medlemsavgift medan andra perioder av livet är man aktiv, antingen i sin specialistförening eller i Svensk sjuksköterskeförening på nationell nivå, så tror jag att man skulle ha mycket ut av det. Vi har ju många grupper som man kan vara med i och vi har många förmåner. Men framförallt så gäller det ju att hålla sig uppdaterad och läsa omvårdnadsmagasinet. Alltså det är ju mycket som har varit roligt under mina år och framförallt tycker jag att det är roligt att lära mig saker och träffa nya människor. Och jag har ju fått tillfälle att resa både i Sverige och utomlands. Men det som kanske har satt mest spår är ju att Svensk sjuksköterskeförening fyllde 100 år 2010. Och det förstår jag att då är man ju en del av historien och jag har varit med och göra historieboken och ha den här fantastiska festen i stadshuset. Så jag tycker att jag lärde mig väl då att vi är alla en del av historien och att organisationen kommer ju att leva vidare. Hur det än går så kommer ju Svensk sjuksköterskeförening i någon form att finnas där.